Hej allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi prata om den billigare kompisen till smink som ofta är utsålda, väldigt populära och så vidare. Det här är alltså en så kallad dupvideo där jag pratar om, det finns ett dyrt alternativ som många tycker väldigt väldigt mycket om. Och sen så finns det en billigare kompis som du kan köpa om du vill spara lite pengar, slippa vänta på slutsålt och så vidare. I många fall i den här lilla videon så föredrar jag helt det billigare alternativet. I vissa fall så kanske jag gillar dem lika mycket och i något enstaka fall så gillar jag den dyra varianten lite mer. Men inte tillräckligt mycket mer att jag använder den framför det billigare alternativet. Är ni med? Så här pratar vi alltså om 10 stycken alternativ till ditt favoritsmink. Och jag älskar ju att prata dupe, så jag tycker att det är så himla viktigt och roligt, du vet. Vi har allihopa olika plånböcker, du vet, nu är allt så jävla dyrt och det är ekonomiska kriser hit och dit. Och jag tycker att det är så jävla viktigt att veta att vi kan fortfarande testa roligt, bra smink utan att gå bankrutt. Och jag har en hel påse, jag tänker inte börja med ögonskuggan, jag känner inte den vibben. Jag tänker börja med en bas. Och jag har det billigare alternativet på mitt ansikte idag. Och det är nämligen så att har ni någonsin varit här innan tider, alltså lite längre, så vet ni att jag älskar, speciellt på sommaren, så älskar jag Clarins Skin Illusion. Och det här är en återfuktande, tunn, lite skintint liknande produkt som ändå har lite täckning. Älskar den här produkten, det är en av mina mest, vad ska man säga, som jag verkligen har tagit slut på många gånger. Och jag använder väldigt mycket foundations, jag har något hårstrå här. Jag gillar väldigt mycket olika foundations, men det är få foundations som liksom, men gud, det är ett hårstrå här. Vad är det jag har liksom? Men du vet, men det här är liksom en sjukt älskad foundation hos mig och jag tycker så mycket om den. Och nyligen så har det släppts någonting som är en dead ringer. Det är den jag har på ansiktet idag, alltså inte Clarins Skin Illusion, utan låt oss se. Utan Superstay, det här är alltså från Maybelline. Det är deras Superstay 24 hour skin tint. Och de här är alltså löjligt lika. Om ni gillar Clarins Skin Illusion så kommer ni att älska Maybelline Superstay. Hållbarheten är likadan, förpackningen är väldigt lik, det är den här pipettflaskan som ni vet att jag kanske inte älskar. Teckningen är väldigt lik, finishen är väldigt lik. Jag skulle säga att Clarins har så här lite extra täckning mot Maybelline, men till skillnad från den här som inte jag tycker går att bygga upp, så går Clarins att bygga upp, nej förlåt, så går ju Maybelline att bygga upp. Så du kan få samma resultat utan problem tycker jag. Samma typ av finish, i alla fall på min torra hud så får jag väldigt väldigt lik finish. Och de sitter lika bra under dagen. Jag hade tänkt att köra en 50-50 idag, men jag kanske gör det i nästa dyrt versus billigt, ni vet, på varje sida. Du vet, när ni får se, vill ni ha en sån ny video så tror jag faktiskt att jag har material med de här produkterna och lite andra produkter som jag har tänkt att göra ett full face då, du vet, dyrt på ena sidan och billigt på den ena. Men det här är en sjukt bra budgettips, inflationstips för er som älskar Clarins Skin Illusion. Den här är svinbra, fattar det. En produkt som absolut inte är identisk, men som är så lik på min hud att häromdagen så var jag typ så här, för jag skulle skriva vad jag hade sminkat mig med, och så skulle jag skriva till Instagram-bilden så här, vad har jag använt mitt ansikte, och var så här, shit, har jag använt Charlotte Tilbury's contour wand? Och sen bara, nej, den ligger uppe, för jag hade varit iväg så den var uppe i min väska. Jag bara, gud, vad har jag använt då? Jo, jag hade använt Glossgods nya Sculpt, den flytande skulpteringen. Och de här är egentligen väldigt olika, men resultatet blir så jädrans likt. Ni har ju allihopa sett Charlotte Tilbury's contour wand 1000 miljoner gånger. Den här bländar ju ut som en dröm, inga konstigheter. Och färgen direkt så här är inte identisk, men på mitt ansikte så är det, alltså jag ser inte skillnaden. Alltså jag gör inte det. Jag har Sculpt-sticket, eller vad ska man säga, Sculpt-flytande från Glossgods har jag i You Are Special. Gillar förresten inte namnen, utan jag, varför har de inte döpt dem till exempel Special och så. Alla de här då, här är bronsen som jag brukar använda. Det här är You Are Thoughtful, varför heter den inte Thoughtful? Lite provocerande, men det är bara personlig preferens kanske. Och jag har ju då Fair Medium i den här, men alltså de är så lika, jag vet inte ens, jag vet inte ens hur jag ska kunna liksom jag kan inte. Det spelar ingen roll hur mycket jag bländar dem på handen, det spelar ingen roll, men de är så lika att jag ser inte skillnaden
på mitt ansikte. Och det är väl det som en dupe egentligen ska vara. Det spelar väl ingen roll, jag ska bara ha en liten pad här nu och att jag alltid kladdar så här på det här viset. Det är så en dupe ska vara ju. Jag tar bara lite micellärvatten här. Ni vet att jag alltid kladdar, så jag behöver det här på mitt lilla bord. Nej men alltså, det är väl det en dupe ska göra, tänker jag. Ett billigt alternativ för samma resultat. De håller lika längre, jag föredrar förpackningen på den här. Sitter lika fint, lika lätt att jobba med. Definitivt ett sjukt bra billigt alternativ till svindyra Charlotte Tilbury. Och jag kan säga att Charlotte Tilbury, och nu står det inte här hur många milliliter, nej men då skiter jag i det, för jag kan inte säga exakt hur många milliliter den här är. Men oavsett, alltså den här kommer hålla så jävla mycket längre än vad Charlotte Tilbury kommer göra. Och ja, svinbra. Svinbra liten dupeluring, måste jag säga. En glitterdup då. Har ni sett min senaste testa smink från Normal, så har ni sett den här. Det här är Pro Fusion, deras Aqua Gems. Och vad jag vet, i Sverige så säljs den bara på Normal. Det är en, om möjligt, ännu bättre produkt än Pixies Glittery Eye Cord. Har ni hängt här en amount of time? Alltså jag tror jag har 5 dedikerade videor med de här på min YouTube-kanal. Alltså där jag bara använder de här. Jag gör glittervideor, jag har använt de här så många gånger. Alltså jag har köpt om de här. Fattat, jag har köpt om glitterpaletter. Och jag tog den blåa för att det var den som var mest lik. Men alltså jag undrar om inte jag gillar formulan bättre på Pro Fusion. De är mer glittriga, de sitter bättre och faller ner mindre på kinden än vad Pixies gör. Plus att Pixies är så mycket dyrare. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den här på Normal. Ni kan säkert titta, jag säger det tror jag. Eller jag har klippt in det tror jag i min Normal video. Men oj oj, typ en 100-lapp säger vi. Och den här kostar typ kanske 250 kanske. Vet inte exakt, ni ser kanske det här i lite bild, I'm not sure. Och nej men alltså det är en sån bra dupe. Men som sagt, jag tror att jag föredrar det billiga alternativet ganska mycket. Jag hoppas verkligen att det här är någonting som inte bara är tillfälligt på Normal, utan som kommer att finnas kvar på Normal, att de fortsätter att ta in dem. För de är så bra, fanns 6 olika färger, det här är bara, råkar bara vara den blåa. De har flera stycken mer neutrala, de har en rosa, de har en lila. Fruktansvärt fin och en svin trevlig dupe. Någonting som alla som älskar smink någon gång tror jag har köpt är, jag har jättemånga olika, läpppennor ifrån MAC. Och läpppennorna ifrån MAC är några, är enligt mig, bästa på marknaden. De är, åh nu ser ni dupen för tidigt, de är verkligen svinbra. Jag har alltid och kommer alltid att vara en träläpppenna kind of girl. Min absoluta favorit just nu är LO Cosmetics, och de är inte det, men det är för att de har en så jädrans unik formula där man kan, vad ska man säga, de torkar ner helt. Annars gillar jag en sån här typ av penna som ofta är lite mer vaxig och därför håller bättre. Både när jag har jobbat som professionell makeupartist och som, vad ska man säga, nu bara influencer eller vad jag ska kalla det, så föredrar jag träpennor. Men någon som gör läpppennor så jävla bra, och ärligt talat, jag undrar om de fan inte är bättre än MAC Slip Pencils, alltså. I alla fall om man ska jämföra hur mycket de här kanske kostar. Kostar de 200 spänn? Det gör de nog, för en jävla läpppenna. De här kostar 15 spänn. Polyco. Och det är träpennorna, viktigt att det är träpennorna, ifrån märket Essence, och det är deras soft precise läpppennor. Typ 15 spänn, kanske 20 nu med inflationen och så, och typ 200 spänn kanske för läpppennorna ifrån MAC. Och det är, alltså det är så stor skillnad, jag kan inte ens, det är liksom peaches and apples, vad brukar man säga, men du vet, det är två så skilda saker när det kommer till den prisklassen. Och här, jag är helt ärlig nu, jag tror inte att du kan märka skillnaden på hållbarheten och så. Det enda som kanske MAC har liksom så här verkligen för sig är att de finns i ganska mycket mer färger. Men eftersom neutrala läpppennor är överdrivet mest använt, och Essence har jättemånga neutrala färger, så är det lite så här give and take. Men vill du ha typ som det här, det här är en av mina mest favoriter, du ser skillnaden på hur mycket jag använt. Men det här är Cherry Lip Liner, en av mina absolut mest älskade röda lip liners. Jag skulle aldrig ha ett rött läppstift utan en läpppenna. Och den här är bara så bra. Och Essence är så jävla bra. Så definitivt, ska du spara lite coins, spara det på Essence, för det är, it's worth it alltså mannen. Okej mannen, nu ska vi ta en bronsningprodukt. Och jag vet att vi allihopa pratar om Kaja så mycket. Vi har nyligen haft ett nytt släpp från Kaja, hoppas ni har kikat på den videon. Men det här är Kaja Cosmetics original bronzer som bara heter Kaja bronzer. Jag har den här i färgen Ladig, jag vet inte om man säger så. Jag kan inte valfritt, jag kan inte
franska eller italienska eller spanska eller så. Jag försöker så gott jag kan. Men det här är i alla fall liksom the OG bronzer. En av mina mest älskade produkter ifrån Kaja. Sjukt mjuk, väldigt följsam, lätt att använda. Jättefin förpackning, jag gillar allting med den här. Verkligen en utav Kajas bästa produkter. Och varför den är så bra är också den anledningen som många inte tycker om. Att den är lite för mild i pigmenteringen. Alltså den är inte pigmenterad nog, så man får bygga upp den väldigt mycket. Och det är det som jag gillar, jag ser aldrig smutsig eller fläckig ut med den här. Men jag måste slänga in en av mina mest älskade bronzers. Och det är Wet n Wild Color Icon. Och det är i färgen Ticket to Brazil. De är lite skillnaden i färgen, absolut. Men formulamässigt, hur de sitter på ansiktet och sånt, så är de väldigt lika. Båda har, ni vet, den här, vad ska man säga, som sagt, färgen är lite annorlunda. Men det finns kanske en ännu bättre färgdupp. Och duppfärgen är egentligen inte det allra viktigaste. Samma sak när vi pratade om contoursticket innan. För att, nej men det är inte det allra viktigaste. För att vi, det är inte säkert att du är min hudton ändå och behöver något annat. Nu har jag tagit ganska mycket då för att ni ska förhoppningsvis se formulan. Båda har, ni vet, det här skimriga. Men det är inget typ av glitter eller, alltså förstår ni vad jag menar? Det är inget typ av glitter eller skimmer eller glitterkorn. Nu kommer min lilla hund springande om ni hör tassarna. Men de har samma, den här mjuka, följsamma, lystriga finishen. Så gillar du Kaja Cosmetics original bronzer, hej lilla boven, så kommer du att gilla Wet n Wild Color Icon bronzer. Och som sagt, det är inget liksom, det är ingen renodlad dupp, boom. Men det är ett så bra alternativ. Alltså Kaja är ändå ganska dyr, inte jättedyr, men den är ganska dyr. Och Wet n Wild är ju väldigt, väldigt billig. So that's a good one for you. Ögonskuggspaletten då, jag har pratat om den här 1000 gånger. Det här är från märket Anastasia Beverly Hills, deras undermärke Norvina. Och just den här är deras färgglada palett, det är deras Pro Pigment Palette i volym nummer 6. Och som ni vet så älskar jag formulan i de här, men jag sträcker mig aldrig efter de här, de är tunga. Jag gillar inte formen, det här fyrkantiga är lite så här. Det är svårt att använda dem för att de är tunga och liksom så här. Och den spegeln gör att den är väldigt tung och sådär. Det här blir inte att jag använder den så ofta som jag vill, trots att formuleringen är svinbra. Och jag testade nyligen, jag är ganska säker på, den videon finns väl uppe på YouTube eller var det till TikTok? Du vet, jag börjar bli lite förvirrad nu när vi är på så många plattformar, hörni. Men jag är ganska säker på att det var här på YouTube. Det här är ett superbra alternativ. Det är från det brittiska märket Be Perfect. Det här är Carnival Interstellar Palette. Och den ser alltså ut så här. Lite alltså annorlunda än, jag kan inte ens hålla upp båda de här paletterna samtidigt. Lite annorlunda. Ni får se lite spegel här nu, tror jag. Det går bra. Lite annorlunda i i utformandet än Anastasia Beverly Hills. Men jävla vilket bra alternativ. Anastasia Beverly Hills kostar typ 900 spänn i Sverige. Och du kan få den här för 500 spänn typ. Ifrån Be Perfect. Finns både på Beauty Bay och deras egna hemsida. Otroligt fin. Om jag ska vara helt ärlig också. Jag kan inte hålla båda längre. Jag skiter i Anastasia paletten. Behöver inte visa upp den mer. Om jag ska vara helt ärlig, så är det här en av de bästa färgglada paletterna som jag har testat på väldigt länge. Det känns som att jag har testat så mycket ögonskugga genom åren att det är svårt att verkligen, verkligen, verkligen imponera på mig. Och den här imponerade verkligen, verkligen, verkligen på mig. Så himla cutie. I love it. Sen då så har vi en foundation. Och jag har egentligen 2 stycken dyrgripar. Om ni gillar Herborians Super BB eller deras vanliga BB, det är alltså egentligen det som skiljer de här egentligen, det kanske är något mer som de säger, är att Super BB har betydligt mer täckning än vanliga BB har. Och det här är ju 2 fantastiska produkter som jag tycker jättemycket om. Verkligen värd prisklappen på alla sätt och vis. Men jag dras ju till någonting annat. Det här är också någonting som jag pratat ganska mycket om, men som jag tycker är värt att nämna igen. Och jag tänker inte sluta, för att den här kostar typ 100 spänn. Och det är Wet n Wild Tinted Hydrator. De här är så lika finishmässigt. Den är mer lik original BB, eller vad man ska säga, i täckning. Men den har lite mer täckning än BB, men inte riktigt lika mycket täckning som Super BB. Och älskar Wet n Wild. Alltså den här är så himla bra. Det som är också skillnaden är, vilket är värt att prata om när vi pratar, eftersom vi jämför pris, det är att de här har 40 ml i sig. Den här har 27. 30 är standard.
Och jag vill bara ha det sagt liksom så. Men den här kostar typ 100 spänn, 120 kanske. Och den här, de här två kostar liksom kanske 250-350 spänn någonstans. Nej men du vet, de är ändå dyra alltså. Jag tycker definitivt att de här är värt det. De har också släppt nya färger och så. Så de finns faktiskt för att vara en... ett koreanskt märke eller vad man ska säga. Det är så här, Airborne är ju ett så här franskt koreansk hybrid typ, men vi, ja, det faller ändå under K-beauty liksom. Det är gjort i Korea och sådär. Jag måste bara fan, jag får balla på min lugg som bara snurrar in sig. Men så trevliga, och den här är kanske ännu trevligare, åtminstone lika trevlig. Så har du gillat dem så kommer du säkerligen att gilla Tinted Hydrator ifrån Wet and Wild. Ni vet ju redan att Clarins Lip Oil är den bästa lip oilen på marknaden. Jag tänker slåss för det, det har inte ändrats. Det här är en utav mina favoritfärger. Och den här heter 04 Pitaya. Så det här är alltså inte raspberry, utan det här är pitayan. Och den är nästan genomskinlig, men bara nästan. Och ni vet ju att det här är min hur många gånger jag har gett inlägg om den här om året, jag är ledsen. Men det är kanske världens bästa läppprodukt i alla kategorier för mig. Och det är verkligen en olja, den är inte lika tjock som ett gloss, väldigt återfuktande. Och sen bara, när den här liksom är såhär, det kommer aldrig mer släppas någonting som är lika bra. Då bara kommer Nyx i år och bara, fuck off bitch. Fat oilen, lip drip ifrån Nyx. Ah. Den här färgen är lite mer pigmenterad än Clarins. Det här är Mist Call. Nej men alltså, ni förstår inte ens, jag tänker inte ens. Lika bra, lite tjockare i konsistensen. Inte jobbigt. Att den är lite tjockare i konsistensen gör också att den sitter lite bättre vill jag säga. Men det här är en av de mest solklara dupesen i världshistorien tycker jag. Tycker du om Clarins så kommer du tycka om Nyx och vice versa. Jag kommer fortfarande alltid tycka att Clarins är bäst tror jag. För att den är som sagt lite mer oljig i konsistensen. Men det är väldigt lite skillnad. Och Nyxen kostar typ 129, Clarins typ 359 kanske, något sånt där. Jag bara gissar, jag bara drar de här siffrorna ur min röv. Men ni fattar, de här... Åh! Jag är så glad för vår skull. För de här, oj. För de här från Nyx är bara... absolut ljuvliga och finns i superdunder många färger. Gud, ni skulle sett min lilla hund nu. Jag önskar att jag hade min telefon här så jag hade kunnat filma och klippa in. Men han ligger där och ser jättesört ut. Så lätt distraherade jag. Men där, fy fan vad de här båda är bra. Värd varenda spänn båda två. Men Nyxen alltså, börja där och testa hörni. För det är så jävla bra. Jag har två produkter kvar. Två, det här är fyra, det här är två. Eller jag tyckte så att jag har fyra produkter. För det är två, ja fuck it. Vi har allihopa sett hur Drunk Elephants D-drops, eller D-bronzy drops, går viralt. Hit och dit, hela tiden. På TikTok, på Instagram, på YouTube. Alla pratar om den här. Svinbra, tycker jättemycket om den. Men fan alltså, Liquid Bronzen ifrån Makeup Mecca. Den är väldigt lik, lite mer pigmenterad, väldigt lik, nästan bättre alltså. Typ 100, jag vet inte, 30 spänn. Versus typ 400 spänn, jag vet inte. Skitmycket pengar i alla fall. Och om jag ska vara helt ärlig, så tror jag kanske att jag skulle välja Makeup Mecca. Och jag kan inte exakt säga varför. Det är bara någonting med den här. Det som är kanske fördelen med Drunk Elephant, som man kanske inte ska glömma bort, det är ju att det här är typ en liten hybrid mellan skincare och smink, medan det här är en renodlad sminkprodukt. Men om du bara är ute efter själva resultatet, otroligt lika. Och då menar jag otroligt lika. Och väldigt trevliga. Gud, jag känner nu att idag, jag är on fire idag. Men superfina. Så den här är alltid slutsåld och alltid jättedyr. Så vill du ha ett billigare alternativ som inte alltid är slutsåld, klia lite. Så kolla på Makeup Makers. Nu måste jag dricka även om vi snart är klara. Glappandet hörni. Till och med jag blir torr i det. Vi måste ju, går det ens att ha en dupvideo utan att prata om lite mer Charlotte Tilbury? Det finns ju inget märke som jag får lika mycket frågor om som Charlotte Tilbury. Har du en dup på det? Vad ska jag köpa? Jag har inte råd med Charlotte Tilbury. Så jävla förståeligt. Kostar 3 armar, 2 ben, 2 av din partners tår. Den är värd. Jag tycker verkligen det. Älskar inte förpackningen. Jag önskar att allt bara kom i en pump. Men det här är ju alltså en superfin produkt som jag verkligen tycker är värt det. Alltså jag gör verkligen det. Men
Det gjorde jätteont, jag slog in mitt knä i bordet. Lord have mercy. Elfs är inte långt efter alltså. Det här är Elfs Halo Glow Liquid Filter. Och den här är onekligen gjort för att vara en dupe. Jag har gjort en video där jag faktiskt jämför dem som en dupe. Den stora skillnaden på de här är att jag tycker att Elf är lite mer pigmenterad. Och det gör att det inte riktigt får samma snygga, lystergivande resultat, utan mer highlighted resultat. Och den är lite mer uttorkande. Den har liksom, det märks att Charlotte Tilbury har lite högre kvalitet på sina ingredienser. Det är inget fel på det, Elf gör vad de kan liksom med pengarna som de har för att kunna sätta priserna som de har. Men jag tycker det, men utöver det, om du inte är supertorr och du inte nödvändigtvis vill ha det här supermjuka, då är Elfen minst lika bra och långt under halva priset. Och Elf, alla Elfs produkter går att beställa från Elfs egna hemsida om de är slutsålda i Sverige. Och man betalar tullar på plats, så du ser direkt vad det kommer kosta, om det blir värt eller inte. Så ni kan beställa därifrån, supersmidigt, jag har gjort det många många gånger. Så sjukt bra dupen då. Bra jobbat av Elf. Sen kan man tycka vad man vill om det här med rena dupes. Alltså det här är så likt, så ibland blir man ju så här: shit, hur är det här lagligt? But it is what it is. Och så länge det är lagligt så är jag pro dupes, så att säga. Tack våra plånböcker, eller tacka, våra plånböcker kommer tacka oss, hörni. Och där har ni 10, jag tror 10, jag kanske inte kan räkna, 10 stycken dupes, eller snarare 10 stycken produkter som kan hjälpa dig att komma över plånbokshindret med dina favoritprodukter. Hoppas att ni har lärt er någonting. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Tryck jättegärna tummen upp. Och sen så hoppas jag att vi syns i en video väldigt, väldigt snart. Okej.